Jag har packat mina kläder i en påse. Jag har skrivit på ett sms. Raderat orden 1000 gånger. För vad skriver man när allt gått snett? Jag kanske borde sagt någonting så fort jag visste att det inte brann där inne. Vågar inte möta blicken så jag stirrar ner. Jag kan inte dra tillbaka tiden. Jag lär inte få en andra chans. Jag försöker sätta ord på känslorna, men du verkar vara någon annanstans. Jag kanske inte riktigt visste vad jag ville. Sagt det förut.